Tjena Oliver, välkommen till Kalmar FF. Ja. Då går vi in och kollar på omklädningsrummet. Pingisbord, i det andra stället så är det biljardbord. Jag är lite besviken på vilken ordning de har i sina skåp. Ja, spelarna har samma skåp på sig varje gång under match. Vi kan ju gå bakom här och se. De har ju rätt många olika skor och det är också olika märken. Spelarna har personliga skokontrakt. Ser du dem där? Nej. Du likheten. Vad de hade lite alltid pannband och sån här lite page eller så för 18 år gammal. Så har vi planen. Hur kändes det att ta guld i Allsvenskan? Alltså SM-guldet 2008 var ju fantastiskt, så fantastiskt att få vinna med Kalmar FF. För på den tiden så var vi absolut inte så bra. Vi var ju bra eftersom vi vann, men åren innan var vi inte så bra, så det kändes som en helt omöjlighet att vinna, och sen vann vi. Jag hörde att du ville utmana mig i FIFA. Ja. Stämmer eller? Ja. Jag ska slå dig. Ska du slå mig? Vi får se det. Och på! Ja. Vilken byt han kubben. Nej! Jag vill göra målvaktsmål. Det är att förnedra mig och göra mål med målvakten. Nej. Han vill ha spela. Grattis. Ja, tack Oliver för att du kom och hälsade på. Ja, tack. Och sen får jag väl tacka för att du gav mig en lektion i FIFA. Ja. Det går klart bättre. Ja, tack.